Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. I februari så inledde Glimt Sport ett nytt program, ett fotbollsmagasin. Vi kommer att göra reportage om den värmländska fotbollen. Och inför detta magasin så börjar vi med att titta närmare på Karlstad Airdome, som möjliggör utmärkta träningsförutsättningar för de värmländska fotbollslagen. Det är en fantastisk hall här. Ja, framförallt den är fullstor och den bästa kvaliteten som finns på marknaden idag. Är det. Hur länge ni började att fundera? Jag vet ju att du gjorde en konstgräsplan här och lite grejer, men när det väl blev att nu slår vi på stort. Ja, det var i mitten på 06 var väl det. Så gjorde vi konstgräs och sen så pratade vi Mikael Linder och jag och gjorde en sån här 2010-2011. Men det var en prisnivå som var för hög för oss då. Men sen så var det ju större konkurrens och det blivit på det här och det har ju blivit billigare. Samma material blir billigare i och med att mer konkurrens. Så kom då och träffade Daniel här för två år sedan, vi började prata lite öst och där bara växte fram att det måste vi göra, så vi då gemensamt. Till början var det skämt, men sen blev det allvar. Var det så mycket skämt, Daniel? Ja, i början, men lite mer en dröm så där var det väl i början. Men när vi fick upp kalkyler och såg möjligheter, då var vi rätt så målmedvetna. Sen så tog det lite tid med bygglov och sådana saker. Då. Så att det tog 2 år innan det var färdigt. Sen så har det naturligtvis tid, vad det ska vara, gräs och alla sådana saker. Ja, så är det. Det är mycket tid och det var mycket, mycket samordning och mycket jobb med att få upp den faktiskt. Kanske mer än vad vi anar, men det blir ju bra. Du, Kenneth, är ju lite grann, du har ju varit väldigt viktig för Värmlandsidrotten här. Jag har ju själv varit på någon inomhusturnering, 4-5-manalag, småpojkar i Forshaga. Och så är det Forshaga, dig, Skatcher, kanske Ulsberg och Kevab på bröstet på allihopa. Ja, du är med. Ja, jag tycker det är kul att vara med och framförallt synas och hjälpa ungdomarna och idrotten framförallt. Vi behöver ju all hjälp vi kan få. Det är ju världens största sport också då. När ni väl började fundera på det här då var det ingen tvekan sen, och du har lagt mycket tid på fotbollen. Ja, det är inte bara fotbollen, jag är med på de flesta ställena. Jag vet att du är med på de flesta, men jag tänker på just i det här fallet när med hallen här och med konstgräset och allt. Ja, det är ju med att jag kom in med KBK, det var ju på en resa vi hade då. Jag tyckte det fungerade bra i föreningen så gick jag in, det var 2005 då. Sen dess har jag varit med här då, olika vis. Och när ni väl satt spaden i här då, vad krävdes då? Ja, mycket energi och mycket pengar. Du kan väl berätta på resan när man får upp ett sånt här tält? Ja, först var det upphandling då med olika, det var två aktörer då som vi tog in offerter. Så vi tog väl 2-3 månader. Sen kom fastnade för en och fick vi ritningar och så var det till kommun och bygglandslov, och det är ju inte så lätt det heller. En lång väg att gå. Sen banken då, det gick väl lite lättare. Det var vi igång här i augusti och klart i november. Det gick bra. Det blev mycket arbete. Mycket. Jag förstår att det är mycket jobb, och Daniel, vad säger du om den här senaste tiden då tills ni fick detta alldeles klart? Ja, den har varit väldigt intensiv då. Har det varit. Dels är det ju många olika entreprenörer som har varit där. Det har varit en på själva tältet, en på belysning och en på konstgräs och så vidare. Så det har varit mycket samordning och mycket jobb. Och mycket ideellt också som har hjälpt till då, från KBKs sida för att dra ut duk och så vidare. Fotbollet i Karlstad, vad säger du där, eller Karlstad-Värmland? Ja, den behöver ju nå en högre nivå än vad den är idag, helt klart. Vi har ju ett lag i division 1. Vi behöver ju ha ett lag i Superettan. Och det är ju vårat mål, så att säga, att ta oss dit. Och det bör Karlstad klara av, tycker jag. Med den storyn. Vad säger du om fotbollen rent historiskt när vi pratar där då? I Värmland? Ja.
jag har inte bott där hela tiden, men, nej, men det väl aldrig blev, det var väl KBK som försökte för ett antal år sedan när det var nära då, men sen har det väl varit flera klubbar som har konkurrerat, lite dålig ekonomi, föreningar och så vidare som gjort att man inte hade kunnat ta steget och konkurrens från andra idrotter givetvis. Kent, du har ju varit med i de flesta, om inte alla sporter här, men just fotbollen här då, vad tänker du när du är med och gör den här satsningen med den här domen här, du har varit med på konstgräs alltihopa, rent sportsligt då, vad tänker du där? Jo, men de måste få en chans här i Karlstad, tar ju ishockeyn det mesta. Vi måste försöka få lyfta fotbollen, men det är inte lätt, det är så många lag som konkurrerar i lika. Det bästa vore om vi kunde få ett starkt lag värv ihop från de andra då. Ja, det var ju oerhört nära här i höstas att det kunde finnas tre division 2-lag i Karlstad. Ja, ja, ja. Det är ingen bra lösning. Nej, det är inte alls. Ni sätter ju på en jättegrej här när ni har byggt det här och gjort förutsättningar. Vad ska man göra för att få ihop det här då, så hela stan ställer sig bakom det här då? För jag tänker på ungdomar som bör lära sig av de större spelarna. Ja, man ska, det är en sak som är klar. Det är ju många lag som tränar här. Det är ju inte bara Karlstad BK utan även de andra konkurrerande lagen tränar här på kommunens tider. Så att det som gäller nu är ju att man har träningsförutsättningar i 12 månader om året. Där du har samma temperatur på samma sätt varje gång. Det är klart att det på sikt ger bättre spelare. Framförallt de yngre spelarna kommer att bli bättre. Och Micke Linder, halvansvarig, mera fotboll i Karlstad? Mera fotboll, det ska det bli. Det tycker jag absolut. Det finns det plats för. Och speciellt givetvis bättre fotboll. Det är viktigt. Och nu den här hallen här med alla möjligheter, det går att spela, det är fullstort av oss, att nu öppnar sig jättemöjligheter i Karlstad. Ja, vi har ju träningsförutsättningar och träningsmatchförutsättningar som är endast i storstäderna Göteborg och Stockholm man har annars faktiskt. Så att en fullstor inomhushall, det är unikt utanför Stockholm och Göteborg. Du har ju varit med bakom här i Karlstad bollklubb. Jag vet att du har jobbat i Liverpool också. Det är ju väldigt stora skilda världar i allting med sporten och svensk sport, Karlstad sport, fotboll här. Vad ser du framför dig? Ja, jag ser framför mig att den här hallen är en pusselbit i att få ungdomar till att träna mera målmedvetet över tid. Att det är flera som tycker det är kul att hålla på med fotboll. Och ur det så tror jag och hoppas att det kommer att utkristallisera sig också bättre fotboll. Så att vi får både på herrsidan och på damsidan lag som är med i elitfotbollen i Sverige. Det är, tycker jag, möjligt och det borde gå att få till. Jag är lite tjatig om det här som jag har hört förut. 10 000 timmar pratar man om och då behöver man ju kunna träna större delen av året. Ja, nej men så är det. Det är egentligen inga hemligheter med det här. Utan det krävs ett långsiktigt, rätt hårt arbete för att nå hela vägen dit. Men sen är det också det just den att ge möjlighet till många att hålla på. Det är också ett värde i sig. För att det här ger förutsättningar för att många ungdomar tycker det är kul med fotboll och kan hålla på länge. Det är viktigt. Det är ett mål i sig. Det är inte bara topp det här det handlar om, utan det är bredd också. Förklara hur du tänker där. Ja, jag tycker att alltså, topp kommer ur bredd. Och därför måste många ungdomar få möjlighet länge. Det är så vi har möjlighet att få fram duktiga spelare på toppen. Och dessutom så får man den här fina spin-offen att det är många som har hållit på med fotboll, tycker det är kul. Och då driver det hjulet vidare så att säga. Så att i den cykeln så hoppas man då att fotbollshallen Erdomen kan vara ett bra komplement och en bra pusselbit. Du kan berätta lite om storleken på tält och gräset och detta, Kenneth. Ja, tältet är ju 125 gånger 75 meter där. Och planen är 65 gånger 100, vad är han? 195, va? Ja. Och 22,5 meter takhöjd.
Och gräset är nytt. Det var ju heller inte meningen att vi skulle använda det gamla gräset. Det var ju bara 7 år då. Men nu blev vi övertalade så det gick jag 2,5 miljoner till det. Men jag känner, det är ju inte en heltäckning matta i rummet direkt, utan, men jag menar att jag går på det här gräset. Det känns ju som att jag går på en vanlig, riktig gräsmatta, så för det dampar ju. Ja, det är det bästa det kan, som finns på marknaden det här. Det har varit här för FIFA och testat med olika saker. Det är godkänt. Hur ser du på det här att vi ska få ett lag som kanske är i toppen av ettan, kanske superettan här? När det är, ni har ju lagt oerhörda förutsättningar här. När det gäller träning så finns det ju inte så mycket mer att göra i förutsättningar då. Nej, men det är ju inte här på så att det blir bättre med hallen här nu då, i punkt 1. Men det är ju så kostsamt allting annat. Vi ska köpa spelare, det är ju så mycket sånt där. Och det. Här i Karlstad är det nog svårt att få ett lag i superettan som vi säger om. Som vi ser nu. Anläggning har vi heller ingen riktig då. Kommunen har ju ingen. Ifall det får något går upp, det är ju katastrof där. Vart ska det spela? Men här ger du i alla fall möjlighet att träna spelarna så att de kan komma dit då. Alla har möjlighet att vara här. Ifrån nära fjärran. Och som vi ser ut nu så är det väl fullbokat hela säsongen i år. Jag ser på detta så jag tänkte som jag sa tidigare till det här med förebilder. De behöver ju ha lite förebilder, killarna, och de ska ju helst komma härifrån. Mm, så är det, och för att de ska få förebilder då krävs nog att vi har ett lag som är lite högre upp än vad de är idag. För då snäpps allting upp underifrån så att säga. Ja, hur ser du när det gäller lösningar och så då? Vi får se vad som händer här under vintern. Om det kommer några förebilder eller om vi redan har förebilderna. Har du några tankar där? Lite grann. Hur ser det ut då i fotbollskalsta om vi säger det? Om säg 2-3 år? Jag lyckas ju med det vi håller på med nu, så ser det bra ut, men vi får se. Ni säger inte någonting om superettan och sånt här än, utan nu bygger ni nerifrån? Ja, så är det. Vårt första mål är att ta oss upp från den nivå vi är nu. Och sen så blir det ett stabilt bra division 1-lag. Det är första målet, men det övergripande målet är ju högre givetvis. Nu ligger ni ju längst fram, i alla fall när det gäller träningsmöjligheter och sådär, så att... sätter du några år på det här eller någon tidsrymd på när ni ska gå upp eller? 3-5 år då, förhoppningsvis. Jag tur att ni finns i sporten här så att det är någon som satsar på det här. Ja, det är klart. Och i våra fotbollsmagasin så kommer vi att ha med oss Andreas Martini som fotbollsexpert. Och han kommer att ge sin syn på fotbollen i Värmland. Berätta om dig själv. Ja, flyttade till Värmland för en 13 år sedan ungefär. Spelade fotboll själv i många år i Stenungsunds IF. Och sen har jag jobbat i olika klubbar här i Karlstad. Nu senast i FBK Karlstad. Bakgrund här bland fotbollsakademin i Stockholm med Ingvar Putte Karlsson som jag känner till, både hockey, fotboll, en legend i Djurgården. Ja, det vart ju ett uppdrag där. De ringde och Peter Wennberg ringde ifrån akademin då ihop med Putte Karlsson och frågade om jag ville komma upp. Det var en rolig erfarenhet att få åka runt i Europa och titta på lite andra akademier och träna duktiga spelare upp i Stockholm och sådär. Träffa lite fotbollsprofiler också där då, och som var med på det här projektet. Ja, det var ju en väldigt spännande tid. Bjärred Andersson var ju med på ett hörn där med Bayern München. Och vi hade ju även spelare från Karlstad som jag tog med mig, med Oskar Jansson i FBK bland annat, som fick åka med ner och träna med Bayern München. Och, så att det var en spännande tid. Du fick ju fram det här FBK 92-laget som det är ju en kille som är en lysande stjärnan idag, Per Frick, Älvsborg. Berätta om den tiden lite grann. Ja, det var ju en tid där jag var helt färsk inom tränarrollen. Mitt korsband hade gått sönder och kände att jag ville ändå vara kvar inom fotbollen. Jag var otroligt ung och ambitiös, ville mycket. Kanske till en överdrift ibland, men så är det väl i början.
Och den kullen var ju stark redan när jag kom, och sen så fick vi under den 4-5 år fortsätta utvecklas och gick jättebra. Vi kom ju bland annat tvåa i SM för 14-åringar och fick med många spelare, fick med 3 spelare i landslaget och så vidare. Så att det var en spännande kull att jobba med. Tränar 3 lag här också förutom det här i Karlstad här, och det är Kubik och assisterande till Degerfors tränare bland annat i Karlstad BK. Ja, det stämmer. Jag och Stefan var ju 2 år i KBK då, sen Kubik 2 år, och så FBK har väl varit sammanlagt nu 5-6 år tror jag i A-laget, och så ytterligare en 4 år i ungdomsleden då. Så att, det har gått fort. Många år som har sprungit iväg. Mm. Västkustfotboll kontra Värmlandsfotboll? Ja, tittar man på seniorsidan så tycker jag väl att västkustfotboll står för mer kraftfotboll. Ett rakare spel, medan Värmlandsfotboll senaste åren tycker jag har försökt att ge sig in på ett helt annat spår med en mer fotboll där man vill styra matcherna och så vidare. Så att, tycker nog att vi har kommit en bra bit på väg på många sätt, även om vi inte är där vi vill vara. Snabba tankar, damfotbollen i Värmland? Ja, nu var det ju ett tag sedan jag var involverad i damfotbollen, men att Malbacken åkte ur var väl kanske ingen skräll. Det är klart att det är tufft att slå sig in med. De bor ju där de bor och resurser och så vidare. Att Kubik åkte ur däremot tyckte jag väl inte riktigt hörde hemma där det skulle. Så att det är tråkigt, tråkigt då för damfotbollen, men de kommer nog förhoppningsvis igen. Här är fotbollen då, vi börjar med Degerfors med Stefan Jakobsson där då, och som du har en hel del kontakt med. Ja, det blev ju ett byte under sommaren där, och nu i efterhand så var det ju ett positivt byte. Jag tror säkert att Stefan tycker det är väldigt spännande att få vara tillbaka på seniorspåret igen och utmana sig själv lite. Degerfors är ju en förening som ska vara i Superettan minst och husera. Förhoppningsvis så blir de ännu starkare nästa år då. Klassiskt här, Karlstad-fotbollen, det var nära här i höstas att vi hade 3 lag i division 2 här. Vad säger du? KBK, Karlstad Bollklubb, Karlstad United, FBK? Ja, börjar vi högst upp i näringskedjan så är det ju Karlstad United där då, som under 2 års period faktiskt har legat precis på, de har väl med 3 poängs marginal klarat sig kvar då. Och det är väl för väl att vi har ett lag i division 1 då. Tittar man på sikt så känns det väl, om man ska titta på förutsättningar och ekonomi och så vidare, så ser väl Karlstad BK mer intressant ut. De har ju under 2 års tid här nu satsat ganska rejält då, och fortsätter säkert i år på samma spår. Och kan de ta klivet upp så tror jag de kan bli ännu farligare. FBK, där jag själv har varit då, har jag haft en spännande resa från 4:an till 2:an, och som förening är man ganska nöjd med att vara i 2:an. Man kan i lugn och ro försöka fortsätta utveckla egna produkter, och jag tror inte de är indragna i den konkurrensen som är mellan KBK och United riktigt, utan de smyger lite i bakvattnet. Det är ju ingen snö ute nu, men möjligheter till träning här i Karlstad och Värmland, vad säger du? Ja, jag har väl varit en lika god kålsupare som många andra tränare i Värmland, men man har ju alltid hört ursäkter om att när jag kom hit så fanns det inga konstgräsplaner, och sen så ville man ha hallar, och sen ville man ha uppvärmd hall, och man ville ha fullstor plan inomhus och så vidare. Nu har vi ju precis allting, så jag tycker nog att förutsättningarna är nog bättre än vad många andra städer har. Sen har man ju också pratat ofta om att vi ligger efter de andra lagen från de andra distrikten när träningsmatcher och serier drar igång, för att vi inte har haft fullstor plan och så vidare. Men nu har vi ju faktiskt möjligheter att träna på det stora spelet redan nu året runt. Vi kan börja synka lagdelar och fasta situationer utan att spelarna fryser till isbitar. Så att nu hoppas man ju verkligen att det ska ta fart här.
Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäs-macken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.